Då ska vi gå och handla lite. Ni ska få följa med mig ner. Det är liksom bara kväll på söndagen så där. Vi ska köpa lite potatis och brassa lite käk. Men vi ska se hur det ser ut i en vanlig matbutik. Vi kan börja med det här när vi kommer dit. Massa klätterställningar och skit. Och barnpassning. Man kan säga att de är världsmästare på att ta hand om sina barn. Ja, lite karuseller och sånt. Jajamensan. Fiskdammar. Ja, lite hoppgungor. Och sen kan man åka runt på de här. Ska vi ta en och åka? Och den är... I'm gonna go in shopping. Sen kan man, man kan köra lite resebarn också. Det är en massa bilar och sånt. Det är jättekul. In i ett shoppingcenter. Fantastiskt bra. Ja, ytterligare en fiskdamm. Ska vara riktigt ärlig så är fyra våningar, det är liksom barnpassningsgrejer. Ja, lite svenskt inne på shoppingcentret också. Mycket barngrejer. Allt för att passa ungarna medan man ska gå och handla. Jag ska bara ha lite potatisar. Det är naturligtvis längst ner i källaren. Ja, man känner sig välkommen här i alla fall. Det är fantastiskt trevligt med Volvobilar stående lite varstans. Så nu åker vi ner. Jag ska inte ta med er in för alla akvarier med fiskar och annan skit. Så bara potatis. Så vi syns. Jag får inte glömma. Stor biograf här nere också. Ska du gå och kolla på Hungerspelen? Visade sig att de bara gjorde reklam för det. De får inte visa den här. Men. Och potatisen bärgad. Kanon. Hem och grabbar lite käk. Här är mitt favoritställe förresten. Dairy Queen. Ja, och väderprognosen här är nollgradigt. Knappt någon snö överhuvudtaget. Så ja. Yeah.